Deras stora kamp. Nej, för det har de inte kunnat döda dem. Jag har inte. Ja, jag måste bara få åka. Jag har inte så skjut i mig. Ja, där är jag. Det var som att spana. Vad är det? Jag har ult. Man måste verkligen fokusera, i alla fall jag, ifall jag vill se sina snubbar.